känsla. När man växer upp på en åskådarplats, och när mitt hem är vackert och stort som ett palats, när man delat sin bostad med 12 000 man, ja då kan ni förstå att min kärlek är sann. Men tiden har gått och jag har blivit stor. Nu ska jag ta över från farsan och min mor. Nu är det jag som ska sjunga för mitt Göteborg, skrika ut all min kärlek, min lycka och min sorg. Jag ska viga hela livet till att tjäna en stad och sälja hela själen för vårt älskade Göta Älvslag. Vårat Frölunda, wow, wow, indianerna, wow, wow, wow. I remember the way you bled me out. Pretender, addicted to your lies. You're the sharpest knife, couldn't feel when you drove it inside. Pretender, the snake's tongue. 10,000 står upp, ni är igång. Frölunda går till attack framför kassen Tisdotsen. Ryan Lasher, han står i framspelaren. Han lägger den mot Joel Lönnqvist. Vidare till spasset, det är 1-0. Skandinavium exploderar. Liten vinkel, Sundström kommer in! Patrik Karlsson kommer som i en andra våg och trycker in 2-1 till Frölunda. Det där är Johan Spasek. Lesch. Bror.